Över fiske anses vara ett av de stora problemen också i Östersjön. Fiske, kommersiellt fiske är väldigt intensivt och effektivt, vilket påverkar fiskbestånderna negativt. Det handlar främst om de här stora rovfiskarna, och torsken är ett exempel på där beståndet har verkligen lidit av överfiske. Kommersiellt fiske är också, det handlar också om bifångster, fisk som man egentligen inte vill ha och arter som man inte egentligen vill ha som man sen bara slänger bort. Vilka fiskar vi väljer att äta påverkar Östersjön på det viset att det bestämmer att vad för fisk som säljs i butiker. Och här kan jag ge ett sånt råd att WWF:s den här fiskeguiden är ett bra hjälpmedel för att veta hurdan fisk det lönar sig att äta, vad det lönar sig att föredra